De har 100 meter kvar till start. Där bilen släppt fältet i V653, V41. Mycket snabb invändigt. Nummer ett, Alvena vill ha det, som enkelt håller ledningen. Galopp för 9, Skogstorps Anna i starten. Framutvändigt ledaren 5, Jolo-favoriten. Nummer ett, Alvena vill ha det, leder med 5, Jolo på utsidan. Nummer 5, Jolo fortsätter i andra spår för att ta över. Diskvalificerad nummer 9, Skogstorps Anna Veijo Heiskanen. Ur den första kurvan, nu leder nummer 5 Jolo. Snabb attack nu från 6-3 vid Dilly som kommer fram utvändigt om 5 Jolo. När vi närmar oss 500 meter som går på 10,2. Full körning mellan 5 Jolo och 6-3 vid Dilly på utsidan. Det är nummer 6-3 vid Dilly som tar över med 1500 meter kvar. Kort lucka till tredje invändigt, ett Alvena vill ha det. Sedan följer nummer 4 Foxy Brown som fjärde. Som femte nummer 7, Alla Partensa. Ut först i andra spår då, nummer 4, Foxy Brown. Fram i andra utvändigt nu, 7, Alla Partensa. Samtidigt som ledande 6-3 vid Dilly Flemming Jensen närmar sig 1000 meters passeringen. Har nummer 4, Foxy Brown på utsidan, varvet på 12,0. Nummer 4, Foxy Brown pressar på 6-3 vid Dilly. När vi går ut på slutrundan, det grepp i andra spår för 4, Foxy Brown. Men 6-3 vid Dilly behåller ledningen. Galopp för 1, Alvena vill ha det. Som tredje rygg på ledare, nummer 5, Jolo. Sedan tredje invändigt nu för 7. Diskvalificerad nummer 1, Alvena vill ha det. André Eklund. Fram i andra utvändigt 12, Dream Babe. Fram i tredje utvändigt 10, Apple Lee. Vi har i fjärde utvändigt 11, Beach Mountain G. Sist på innerspår nummer 8, From Estelle. 1500 meter, 12,7. Kort lucka till anslutande 3, Wildcat. Vi har dem i slutsvängen. Det är nummer 12, Dream Babe, som är utvändigt 6-3 vid Dilly. När vi har drygt 400 meter kvar i rygg på ledaren följer 5, Jolo. Andra utvändigt nu 10, Apple Lee. Då provar nummer 11, Beach Mountain G, först i tredje spår. Mindre än 300 meter kvar. 6-3 vid Dilly är oerhört tappade framme. Har alltjämt kommandot med upploppet kvar av V65-ans tredje avdelning. Så är nummer 6-3 vid Dilly som leder. Här kommer längre ut i banan nummer 11, Beach Mountain G. Ner på stretchen 5, Jolo. Det står mellan Jolo och 3 vid Dilly som det ser ut här. Och det hårdnar till den sista biten. Stenhårt med 6-3 vid Dilly. Resultat till lopp 3, V65-3 till lika V4-1. Ett storlopp här segrade nummer 6, 3 vid Dilly, Flemming Jensen. Två blev nummer 5, Jolo, Stefan Söderqvist. Och tre blev nummer 7, Alla Partensa, Björn Goop. Ordningsföljd 6-5-7. Segrande 3 vid Dilly är uppfödd av Hans Christian Sørensen, Danmark, som också äger. Det är Flemming Jensen som tränar och kör.
Och välsa kretsen kring Trevidilli, hjärtligt välkomna till prisutdelning i vinnarcirkeln. Varsågoda. Flemming Jensen, han sparade inte på krutet bakom Trevidilli som fick göra en riktig svettig prestation för att vinna det här loppet. Gratulerar. Ja, tack. Blev det onödigt hårt, tycker du? Ja, det må jag säga. Det gjorde. Det är klart att Stefan ville ju inte sånt bara släppa. Det förstod jag ju. Han satt ju med favoriten och det är klart så valde han ju så att släppa ändå. Och det har vi ju kört riktigt fort. Och sen så fortsatte körningen hela vägen in i mål. Hur kändes det för din i ditt läge? Nej, det är klart, det var inte så mycket att välja på. Jag var tvungen att svara. När Stefan släpper till mig kan jag inte bara släppa till en häst som inte är så mycket spillet. Så är det kun en väg, och det är ju att försvara ledningen. Eller så är det ingen som släpper en annan gång. Hur kände du det upploppet ner? Ja, det är klart att jag kunde märka i sista kurvan att det var bra att vi inte körde så fort. Hver en meter var ett plus. Och jag satte väl först tempo på det, jag var tvungen att göra det. Vad kan du berätta om Trevidilli? Ett lite sent utvecklat stå som har varit väldigt tung i kroppen, och det är bra hon liksom börjar att komma igång, och hon blir faktiskt bättre och bättre för varje gång hon startar, så det har varit bra. Stort grattis. Tack. Flemming Jensen, Trevidilli vinner V65 avdelning 3. Segerflering i lopp 3, V65-3, V4-ans första avdelning. Här kommer nummer 6, Trevidilli, tränad och körd av Flemming Jensen.